En person som är kroniskt sjuk, vad ska han göra i Ramadan? Kroniskt sjuk, det vill säga en person som aldrig kommer bli frisk. Eller en person som nått en sån hög ålder att han inte längre kan fasta. En sån person ska mata en fattig för varje dag. Så det blir att han ska mata 30 fattiga. Och det kan han göra i början på Ramadan, i mitten på Ramadan eller i slutet på Ramadan. Och det kan vara en måltid som är färdig. Eller det kan vara spannmål, 1,5 kilo spannmål, till exempel ris för varje dag. Och man kan göra det enkelt, man kan kolla med de organisationer som skickar pengar till muslimska länder. Och de inshallah brukar ta hand om sådana här frågor. Wallahu alam.